She was just born. Äntligen visar Trysil. Fina tider. Lite sol. Det kan man gott behöva. Hur snön ser du ut? Ja, det kanske går att åka här också. Det är inte så hårt som det ser ut då. Nej, det är inte okej. Det var dimman. Ja, in i dimman.
jag kör väl den. Jag sätter på för mycket fart och sen var det inte en grej där borta. Nej, jag klarar inte.